Hej allihopa och välkomna till min Thailand-hal. Jag har haft alla mina grejer som jag ska göra hal på liggandes här hemma i ett hörn sedan jag kom hem från Thailand. Idag är det den 2 februari. Jag har varit hemma i typ 10 dagar. Alltså ja, så att det tog ett tag, men det är för att jag hade massa Thailand-vloggar att redigera, massa annat att göra, så jag har inte hunnit spela in den här halen. Och Evelyn kom hit om en timme och vi ska podda. Men då var jag ändå så här fixad, så jag tänker att vi passar på och filmar samtidigt. Så ja, och det är lite kallt här, så jag har på mig en hoodie. Och det här är faktiskt, vi kan börja med det. Det här är ett av plaggen som jag ska visa er idag, som jag köpte i Thailand. Ja, och de flesta grejerna har jag köpt i Bangkok, men även en del på en marknad i Hua Hin som vi var på en dag. Så jag kommer visa det också. Men ja, vi kör igång då. Vi börjar väl med den här. Detta är en hoodie, alltså oversized hoodie. Jätteskön, alltså så mjukt och härligt material. Och den här är då från Bershka, sa jag det. Annars, vi börjar med Bershka i alla fall och då köpte jag den här. Alltså jätteskön, skitsnygg. Och den här har jag typ bott i, alltså sedan jag kom hem. Alltså älskar verkligen den här. Och jag vill ha i flera färger. Johanna har den här tror jag. Och hon köpte i andra färger, typ grått. Och hon, jag vet inte hur många sådana hon har. För de hade lite olika färger. Så att jag vill typ beställa flera sådana här. För att de här var den här var underbar. Jag har priset på den. Någonstans, vänta, alltså fan. Ja, hittar den! Yes! Haha, här har vi en lapp på. Okej, den här kostar 1290 baht. Och jag kommer skriva, alltså i svenska priser. Jag kan översätta det åt er. Så att det blir rätt. Vi fortsätter med Bershka. Här köpte jag 3 stycken klänningar. För att jag har tröttnat på typ så alla klänningar jag har. Alltså typ så bara små, smidiga, trevliga klänningar. Ja, ni fattar. Så jag köpte 3 nya för att jag kände att jag ville byta ut lite garderoben. Så då har vi den här. Det är en svart så här klänning med ganska så här breda band, vilket jag inte är jättestort fan av, men den glittrar så att det är typ okej. Ja, för den glittrar ju då alltså. Hela klänningen är liksom glittrig i tyget. Och den har typ så här, den är dubbeltygig så att det är liksom så här dubbla tyger som är ihopsydda. Mm. Ja, men jättefin klänning. Och den här kostade 1290 baht också. Mm, kul. Vi går vidare och då har vi en grå klänning. Och den här är typ så här i typ kostymbyx... Nej, skjortmaterial. Eller, jag vet inte. Det är så här lite hårdare tyg. Så här. Ja, men lite så här påminner om typ kostymbyxor eller något. Då, klänning grå. Och den här alltså är så snyggt sydd. För att den har... Kan visa, jag vet inte om ni ser, men den är så här sydd på ett speciellt sätt. Så att passformen på den blev liksom jättefin. Alltså den satt så bra på. Jättenöjd med den här. Alltså den här var verkligen riktigt snygg. Alltså när jag provade den här så trodde jag typ inte att jag skulle tycka om den. Men jag tänkte att det kan ändå vara värt att prova den. Och det var det. Alltså den var ju så snygg. Det här är min favorit av klänningarna jag köpte. Mm. Nej, men det stod ingen pris på den här. Men den här var på rea och kan den ha varit, tror jag. Vad fuck betalade jag för den här då? Alltså den kan ju inte, jag tror inte den kostade lika mycket som den andra klänningen. Ja, alltså max 300 kronor eller någonting. Vi går vidare till tredje klänningen och då har vi en svart klänning i mesh. Och den här är jättefin, alltså här, så skönt och bara så slirkigt material på den. Alltså jättefin, älskar bara svarta klänningar och sånt där. Och som sagt, jag behövde fylla på lite garderoben eller typ byta ut lite grejer. Så att den här är jag nöjd med. Kostade 1190 baht. Och det var det som jag köpte på Bershka. Nu kan vi ta Pull & Bear. Inne på Pull & Bear, jag tror att båda grejerna är på rea. I alla fall så är de här på rea. För att det här var det sista paret. Så att de här är typ lite för små för mig egentligen. Men jag pressade på dem ändå och det funkar liksom. För jag tyckte bara att de var söta. Och så tänkte typ på såhär, någon såhär enkla typ shorts att ha i sommar. Bara typ när man är hemma eller liksom såhär, som ändå är lite finare. Men såhär bara ändå sköna. De här. Så att de är liksom såhär svarta, vita. Och så har de såhär små tofsar på snöret. Eller snörerna. Så. Alltså jättesöta shorts. Och jag vet inte, jag bara... Det fanns ett par kvar. Och de här är egentligen ändå storlek mindre än... De här är extra små och jag hade behövt small. Eller medium typ till och med. Alltså för jag hade velat ha dem lite lösare. Men ändå, alltså det funkar. Och jag var tvungen liksom. Och de kostade ingenting. Alltså de kostade 490 baht. Och det är, alltså, det är typ 100 kronor. Något sånt, jag vet inte. Jag skriver på skärmen. Men ja, så att jag... Jag är ändå nöjd med det lilla kapet. Sen, ja precis, även på rea. För 590 baht så köpte jag den här fina cardiganen. Och alltså den här är så fin. Alltså jag hade betalat 500 kronor för den här. Alltså jättefin. Virkad eller stickad eller vad säger man. Alltså älskar den här. Alltså så mycket. Så galet fin. Så den går liksom så här ner lite längre fram. Där som ni ser. Och så snurrar det runt lite där fram. Alltså så fin bara. Och så är det lite vidare längst ner i ärmarna. Ja, alltså
jättefin, älskar den. Sen kan vi ta American Eagle. Ja, där köpte jag 2 tröjor. Vi kan börja med den här cardiganen. Så den liksom är lite längre ändå. Jätte, den är så här stickad, mysig vit. Med lite så här fint, typ brun, beige, grått mönster på. Ja, alltså jag vet inte, när jag såg den här direkt. Jag bara, nej men alltså jag måste ha den där. Den var så mysig bara. Ja, den var ju bara, jag vet inte, jag känner bara, oh my god, jag blev kär i den. Den här kostar 1890 baht. Väldigt, väldigt fin och mysig i alla fall. Det där var faktiskt mitt första köp. Eller American Eagle var. Nej, det var det inte. Det var ju Hua Hin på marknaden. Men när vi kom till Bangkok var det här mitt första köp i Bangkok. Och även den tröjan jag kommer visa nu då. För att jag köpte även på American Eagle den här tröjan. Det är liksom en, bara en grön, så här mysig tröja där det står American Eagle där fram på. Och den har liksom, alltså texten är liksom i så här typ lite så här teddy-material. Eller det är handduksmaterial förresten. Kolla på det här, vänta. Jag vet inte om ni ser, men det är typ... Ja, men det är typ handduksmaterial. Eller så här teddy, lite så här fluff, mys. Eller det är inte lent, men det är liksom korvigt, ja. I alla fall så den i grön. Jag såg den här på dockan i skyltfönstret och tyckte att den var fin. Så att jag bara, men den plockar vi på oss också. Och den här kostade 1890 baht. Var det också samma som den kostade innan? Kanske? Alltså den förra, ja. Nu kan vi ta H&M. Grejen var den att Johanna ville köpa ett par mjukisbyxor på H&M och jag ville gå till Sandro Paris, eller Sandro, och köpa, heter det Paris? Jag tror att det heter Paris, men Sandro, ah ja, whatever. Och jag ville gå dit och köpa ett mjukiset i alla fall. Men Johanna ville som sagt gå till H&M och köpa ett par mjukisbyxor. Och då följde jag med dit, såklart, vi har kopplat samma sätt. Men då satte ett set på dockan in på H&M och jag bara, nej men gud, det där var ju typ finare än det på Sandro. Eller liksom, det på Sandro var jättesnyggt, men det här var liksom lätt ändå så här. Helt okej. Okay. Så att jag tog det här istället och sket totalt i Sandro. Så jag är jättenöjd. Alltså det här är så snyggt. Alltså jag älskar det. Och mysigt allt. Så nu ska ni få se. Det är ett så här beige, väldigt ljust. Så här, typ, eller krämvitt nästan. Nej, det är beige va? Ja. Sätt. Då har vi en hoodie som är lite så här kroppad. Så den är lite så här kroppad. Jätteskönt, alltså såhär väldigt mjukt inuti, älskade det. Alltså, och den satt jättebra på, alltså såhär, jag är väldigt, väldigt nöjd. Finns ingenting att klaga på. Och byxorna till det ser ut så här. Och alltså, jag tyckte väl att de här satt helt okej också. Och de var ju såhär att de går in där nere längs på benen. Och det gjorde inte Sandros, och jag vill egentligen ha sådana. För att nu, alltså om jag har mjukiskläder på mig och går ut, typ med Milo och sånt här. Så har jag mjukisbyxor som går utanför skorna så blir det lätt att jag trampar på dem när vi går upp i skogen och sånt. Så då är det skönt att ha det här som jag kan stoppa in och innanför moonboots och sånt där, ni vet. Så att jag är väldigt, väldigt nöjd med det här sättet. Det blev betydligt mycket billigare än vad det hade kostat för mig att gå till Sandro liksom. Tröjan kostade 699 baht och byxorna kostade 799 baht. Vi kan gå vidare till Dior. För er som har missat, jag visade ju den här i min vlogg så att de flesta kanske redan har sett. Men jag köpte i alla fall en av mina drömväskor som jag har kollat på jättelänge och velat ha jättelänge. Och det är då Dior Saddlebag, en svart sån. Och ja, alltså jag har ju pratat om den här tillräckligt i min vlogg där så jag behöver inte så babbla om den här igen, även om jag gärna gör det. Men alltså jag är så nöjd, alltså älskar den. Alltså jag älskar den. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Och den här kostar det 155 000 baht, vilket är typ 47 000 kronor eller någonting jag skriver här. Så den är dyr, men väldigt, väldigt nöjd. Har ju som sagt velat ha den här länge. Så, sen var jag inne på, nu ska vi se, CPS Chaps. Som var en butik då jag hittade när jag var i Thailand förra gången. Och köpte massa så här coola tröjor till Johanna. Alltså med typ, de var jättekola tröjorna bara. Och hon älskade dem. Och Johanna var så taggad för att åka till Thailand för att shoppa på den butiken. Så kom vi dit och det var, hon tyckte att det var dyrt typ. Och så hittade hon typ ingenting som hon jättegärna ville ha sådär. Så det var lite tråkigt, men jag hittade i alla fall en bucket hat som jag tyckte var fin. För att jag vill ha en från Prada som är typ exakt samma. Alltså det är så här också typ jeans, svart jeans typ. Men den här var ju betydligt billigare än Prada hatten. Och jag tyckte typ att jag gillade att den var så här, alltså fransig typ längst kanterna. Men jag tänker att jag kan sätta på den nu så att ni får se. Nu är mitt hår lite ofixat här, men tada, jag tyckte den var fin. Och den här kostade, ja, nu hittar inte jag då kvittot till just den. Men jag skriver på skärmen i alla fall vad den kostade. So yeah. Sen så var jag inne på Sephora och där köpte jag ett puder för att,
Alltså jag har typ använt kompakta puder senaste tiden och det känns, alltså ja, jag hatar det. För det blir, man, det blir inte det här lena och mjuka, alltså fattar ni? Så att nu har jag köpt ett nytt löspuder från Makeup Forever. Ultra HD Setting Powder. Och det här är i Universal Clear Light Neutral. Och det här kostade 1500 baht. Och vi ska ta ut det här. Jag har redan använt det här, men jag packade ner det igen för halen. Så den kommer med en sån här liten kudde man kan applicera med. Och så har vi pudret här. Så. Och det här är det som Johanna använder. Så jag fick låna hennes och tyckte att det var så bra då. Så då ville jag köpa ett eget. Så att det är jag väldigt nöjd med. Och det här var ju det som var... Vi har ett ställe kvar i Bangkok. Och det är MBK Center. Och där är ju typ så här, de har massor med... fake grejer och sånt. Och typ massa bara billiga. Alltså det känns typ som att gå in i en stor Wish-butik ungefär. Eller något sånt där. Ni fattar grejen. Så att det kanske inte är riktigt typ så här min typ av köpcentrum. Men jag hittade i alla fall några grejer. Och vi hade väldigt roligt där i alla fall, jag och Johanna. Så att där så köpte jag 2 peruker. Och sen köpte jag lite typ smycken och... hårgrejer. Men vi börjar med perukerna. Ja. Yeah. Och de är så söta. Alltså på de här. De har egentligen olika perukshopper där inne. Väldigt så fina peruker. Så jag har en därifrån tidigare. Och de är så här, alltså bra kvalitet. Liksom, de känns nice. Liksom. Så jag är jättenöjd med den senaste jag hade. Och så får man så här. De hjälpte en verkligen så här, prova ut perukerna. Det kändes så här, som att man var hemma mot henne så skulle prova sin peruk. Så det är kul. Så jag köpte en svart. Eller jättemörkbrun. Jag tror att den är svart. Ganska lång. Så jag kommer inte ta på mig den här nu. Sorry. Ni får se så här bara. Men det är svart lång med liksom lugg. Det är en ganska tunn, fin lugg så. Ja, jag tycker det var roligt för att jag har ingen sån här peruk som tidigare. Jag älskar ju peruk. Alltså jag har ju hur många som helst. Jag tycker det är skitkul. Men så den är jag nöjd med. Sen har vi en Lola peruk. Ni som vet, ni vet. Om ni gillar Hannah Montana eller har sett Hannah Montana så vet ni vem Lola är. Och jag har ingen Lola-peruk. Och jag var såhär, men varför fan har jag inte haft en Lola-peruk förut? Peruk förut. Nu har den fastnat nät. Ja, skitsamma. I alla fall, och jag stod där och valde typ mellan lila och blå. För det är typ de hon ofta har. Lite så, i alla fall. Men jag tyckte att jag passade bäst i den här, så då tog jag den lila. Så. Så här ser den ut då. Den ser dock blå ut nu i ljuset. Men den är verkligen lila. Alltså... men vad, jag är jättemissnöjd med, vänta jag måste ändra ljuset lite så ni verkligen får en rättvis bild här. Alltså så, nu, ser ni? Så, så nice. Jag kan lägga in bilden jag liksom, den här ska efterlikna då. Jag lägger in bild här, från när hon har en sån här peruk på sig i alla fall. Ja, jättenöjd. Jag betalade 3300 baht för båda två. Nu har vi då lite smycken, eller ett smycke, ja men och hårgrejer typ, okej. Och allt det här, nej, hårgrejerna var på ett ställe och sen köpte jag på en så här där de hade massa så fake smycken och typ såna här grejer. Nu folk får hata mig om jag vill, men jag kände bara snälla någon. Jag vet inte, när jag bara såg den här jag kunde inte låta bli, okej. Okay? Så jag köpte en Chanel brosch. Så det här är alltså inte äkta Chanel. Så nu vet ni redan när ni ser den här på mig att den är fake, men jag bryr mig inte, skitsamma. Ja. Så här ser den ut, alltså jättefin. Så den har liksom både pärlor, är guld och svart. Så kan man så sätta den på hoodie. Oh my god, ska jag sätta den på hoodie nu typ? Jag ska typ göra det. För jag ska spela in podd och kan jag ha den. Så liksom. Så när jag borde sätta mer högre ditåt. Ja, jag får ändra det sen då. Whatever. Den är jättefin. Jag tror att den här kostade kanske 1000 baht. Eller nej, det måste kosta mer. Den kan den kosta att... jag tror den kostar typ 1300 baht kanske då. Men nu då till Hua Hin. Där jag var, alltså vi var först innan Bangkok. Och där har jag också köpt fake grejer. Alltså det är... men I don't give a fuck just nu, okej, skitsamma. Spara pengar, okej, nej men... men i alla fall, jag köpte en sån här hund. Alltså det är såhär Louis Vuitton liksom. Med såhär diamanthalsband och diamantöron. Och när jag såg den här, jag bara, oh my god, det är Millie liksom. It looks like my dog, sa jag liksom. Men sen inser jag nu att, men det här är ju typ en chihuahua, va? Det här är ju ingen fransk bulldog. Men skitsamma. Den här kostade 900 baht. Alltså jag har bra minne, ja. Nej men, jag har ju glömt det här. Kommer jag på. Det här var på MBK Center. Förlåt, vi går tillbaka dit. Rörigt, I'm so sorry. Jag köpte ett hårband som är med svart diamant.
Och så köpte jag en rosett, alltså med ett hårspänne. Som man kan liksom sätta så. Tyckte den var fin. Så ja, och vad kan det här ha kostat? Alltså förlåt, jag har verkligen inte kvittat på det här. Men jag chansar nu. Och tror att det här kostade totalt 400 baht för båda två kanske. Något sånt, för jag har verkligen för mig att jag lämnade typ 360 baht eller någonting kanske. För jag minns typ när jag lämnade för, det kan ha varit 400 baht. Ja, vi säger så. Men nu då, tillbaka till Hua Hin. Då gick vi på marknad, jag vloggade den dagen. I alla fall, och då köpte jag även, då gick vi till en annan butik sen, eller typ så här stånd. Och då hade de så här nyckelringar med så här likadana grejer, såna här hundar och grejer. Så då köpte jag en hund, en chihuahua. Han ser ut så här. Och så köpte jag en kanin med så här diamanter på. En av de här köpte jag nämligen till som present till Evelyn, men jag har inte bestämt mig för vilken hon ska få än. Ja, vi får se, men de här kostade, och alltså de här var jättebilliga. Max 400 baht styck. Kan ha varit typ så 300 baht styck. Jag vet inte. Alltså något sånt där, förlåt att jag inte har stenkoll. Okej, och det sista jag köpte på den här marknaden då i Hua Hin var den här kudden. Det är en fransk bulldog-kudde. Jag blev lite full och bara it looks like my dog liksom igen. Så då köpte jag den här, och den här kostade typ, måste också vara, alltså jag vet inte, typ 400 baht kanske. Ja, sorry, alltså jag kan verkligen inte säga pris för jag betalade med kontanter här. Och nu går vi vidare till det sista jag köpt i Bangkok, men på Bangkoks flygplats. Och det här var då när vi skulle åka hem. Vi hade lite dödtid så vi gick och shoppade lite. Och då köpte jag en present till Millie och en till mig. Vi börjar med Millies present, och det är den här. Den här är redan söndertuggad. Jättefin, men hon älskade i alla fall den, som ni ser. Den här hade alltså en näsa, men hon har tuggat bort den. Men jättefin, den sån här Care Bear nalle. En gul, jag älskar den här färgen, så att den fick hon. Det är nämligen så att hon har tuggat sönder nosen på min gamla sån här nalle som jag köpte när jag var i Bangkok förra gången, eller när jag mellanlandade i Bangkok senast. Jag ska hämta den. Jo, den här idag. Gjorde jag hål på den här sist? Jo, det måste jag gjort. Nej, det kanske inte jag gjorde. Jag kanske bara gjorde hål på TikTok, jag kommer inte ihåg. Men den här köpte jag i Bangkok när jag mellanlandade då i våras. Och hon har tagit sönder näsan på den som ni ser där också. Och då kände jag bara att nej, men jag vill ha en ny. Eller jag vill ha en kompis till den liksom också. Så att då köpte jag den här, en rosa. Och den här matchar mycket som jag har i mitt sovrum, för att jag har mycket rosa ändå. Eller lite rosa i min lägenhet ändå. Och jag vill ha mer rosa, så då blev det den här. Kolla, den här har en ordentlig nos. Så nöjd, alltså jag är så nöjd. Och så fin den här, alltså den är så fin. Alltså jag älskar den här så mycket. Oh my god. Så det var klart att Mille också skulle ha en. Den här kostade 1290 baht. Och den lilla kostade 590 baht. Det var allting för den här halen. Ni ska bara se hur det ser ut här nedanför. Men ja, jag är jättenöjd med mina köp. I alla fall. Shopping är ju min stora passion i livet. Det är något jag är bra på. I alla fall. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det här var kul att kolla på. I så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.